Stackars lite. Mammas skor då? Ja, i katten. Vad ska vi laga? Goulash. Goulash. Vad är det för kött? Det är högrev. Högrev. Det är lite klare. Vi klarar det jättefint. Och nu är köttet in. Ligger hemligheten i hur man kryddar eller mängden? Koktiden tror jag. Koktiden. Och vad är det som händer? Mästerkocken. Exploderas is. Ja, proppen gick ju. Men det är, din man läste det. Japp. Det händer grejer här. Mm.